Strax innan 18.00 ikväll får vi larm om skottlossning. Patruller kommer hit, konstaterar att det varit någon form av skjutning. Det är någon som är träffad. En person är förd till sjukhus med skottskador. Hur svåra är de skottskadorna? Jag bedömer dem som allvarliga, men just för stunden har jag inte status på den skjutningen. Folk sa att man har hört flera skott. Är det någonting ni har uppfattning om? Det har vi, men det är ingen uppgift jag kan gå ut med nu. Den här skottlossningen, har den ägt rum här på parkeringsplatsen bakom? Ja, den har varit i ägt rum i området bakom mig. Det talas om att upprinnelsen till bråket har skett på en restaurang här i närheten. Stämmer det? Det vet vi inte i nuläget. Polistekniker håller på och undersöker inne på restaurangen och runt omkring här. Är det ett stort område som man koncentrerar sig på? Ja, vi kommer söka av ett stort område i anslutning till Mobilias köpcenter. Finns det någon vittne till den här skjutningen? Ja, det var mycket folk ute, så att det är relativt gott om vittnen som har sett delar av händelserna. Vad sker nu här på platsen? Vanligt utredningsarbete. Vi har vittnen i säkra brottsplatsen, genomför teknisk undersökning. Har ni någon spår i nuläget efter skytten eller skyttarna? Ingenting jag kan varken dementera eller bekräfta nu.